Tjena, tjena! Hallå! Idag ska vi åka och fiska. Och vi vaknar precis. Och det är inte bra för klockan är fan 12. Och så här. Vad är det har vi? Ja, nice! De här är otroligt mycket i vägen. Där. Sånt här väder har vi. Och det känns ju ändå som att det ska ändå vara riktigt bra fiskeväder. Så planen är nu att vi ska göra lite kaffe här faktiskt. Jag älskar kaffe. Jag behöver kaffe. Det är fina grejer. Det är så gott med kaffe. Jag sitter och kollar här på min sida lite för att ja, men se om någonting har hänt. Och då ser jag det här. Jag ser om ni ser det. Ser ni det? 96 220 visningar. Det vill säga att vi är snart på 100 000 visningar. Och vad fan ska jag göra då? Jag har fan inte tänkt så långt. Spamma verkligen där nere vad ni tycker som ska hända vid 100 000 visningar, så jag får lite idéer snabbt som bara attan. Snart bär det av mot bilen, fast först blir det källaren. Och vi måste ju hämta lite grejer, så här fiskeredskap och lite såna fina häftiga saker. Nu ska vi ner och hämta fiskespöt. Här är. Tryck på knappen. Åh, du var seg. Behöver mycket. Fel håll. Rätt håll. Upp. Är det bara jag eller luktar det alltid gott i källare? Jag tycker det. Har mina grejer. Mina budgetsaker. Hej ho, hej ho. Till vår fiske gå. Riktigt jävla bra väder idag. Varmt. Blåser lite. Men gör fan ingenting. För det, jag tror det kan behövas idag faktiskt. Lite blåst har aldrig skadat. Vi håller på att vänta på Evelina bara. Men hon borde väl komma snart. Jag vet inte fan om det var bra idé att ta långbyxor idag. Där är hon. Så, nu är vi på väg. Så, nu gör vi så här. Nu ska vi inte Maxi och köpa lite förnödigheter så vi klarar av att fiska. Men ni får ta med. Nu är vi vid vattnet. Nu ska vi försöka fiska. Var ni ska stå, det vet fan alltså. Det blåser ju ganska mycket. Jag får lösa någonting. Fast. Så här. Hallå. Är ni också här? Trevligt, trevligt. Det är väldigt varmt och gött idag måste jag säga. Ja, nej. Usch. Jag tycker vi kastar om. Kolla linan. Ser ni den? Det fanns något slut. Kunde gått illa där. Det här går verkligen inte bra alltså. Inte bra. Jag slår mig ner här med er. Hur mår ni idag? Mår ni bra? Fan vad gud. Långbyxor var det sämsta valet jag kunde haft idag. 100% det sämsta. Den har ju glidit över. Det är inte bra. Det går inget bra det här, gubbs och flicks.
Kommer få plastpåse sen då. Jag tror vi kommer få göra så här. Kasta ut en gång till. Sen så får vi nog kan åka till ett annat ställe. För det verkar ganska dött här. Eller så är det bara jag som är kass. Tycker vi så här att vi får nog åka till ett annat ställe. Som ni ser så är det många där. Jag vet inte fan, ser ni ens? Det är många där, det är många där. Så vi ber oss till ett annat ställe helt enkelt. Och så ska jag packa ihop och så ses vi i bilen då. Nej, det blåser så jävla mycket på de andra ställena. Så vi är tillbaka där vi börjar. Men det gör ingenting, för nu ska jag bara hitta en plats för er. Kanske vi kan. Det där måste vara bra, va? Toppen. Vi bara fixar resterande grejer. Skitsamma, nu kör vi! Vill ni fiska? Varsågod! Ni kommer göra så att få botten upp. Nej, men jag tar väl över då. Okej, vi gör så här nu. Jag kastar ut den så låter vi den vara i ungefär 20 sekunder så den kanske hinner sjunka lite. Så hoppas vi att det är väldigt djupt där borta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det var en nyckel tiga. Så, nu ska Evelina fixa den här ferien då. Fiska näve med kepsen och allt. Nu kan du veva. Ja, men jag har ju det när jag ska veva. Ni kanske vill se hur hon ser allt. Hon ser allt så här. Det blev ingen ferie idag. Jag kan ju inte påstå att jag står särskilt gutt. Det är liksom closer to the edge. Ska du kasta ut den själv eller? Den kan inte kasta. Klart du kan. Där, nej, ett halvt blad till. Den där ja. Och så tar du linan med din höger hand, fingret. Och sen så tar du i och så kastar du iväg och så håller du kvar spöet helst. Men det gör ingenting. Bara kasta ut den. Ja. Veva. Det gick ju skitbra. Nej. Lite ducks. Nu är det så här att vi måste få lite fisk. Annars har ju den här dagen varit ganska skön men ändå lite så här halvt tråkig. Vi måste få napp. En snigel! En liten snigel. Jag vet inte fan hur mycket ni ser. Yay! Men det är alltid något. Nu får hon ta bort den. Om ni har kommit så här långt in i vloggen så tycker jag ni ska gilla klippet. Bara för att hon fiskar jättebra. Så gilla klippet för att ni tycker hon fiskar bra. Annars så har ni fördömt varenda fiskare i hela Sverige. Upp till er.
nu ska vi åka och fixa lite föda. Och ja, ni får helt enkelt hänga med. Ska vi se. Oj, nu ska vi se hur jävla sketchy det är att gå här. Sådär, ja. Kolla på det här. Åh, nu. Kolla. Det är inte den riktiga Kinder Surprise. Så nu ska vi beställa lite mat. Och åka och hämta det. Ska vi äta pizza redan nu? Ja, eller? Jag tror vi skulle äta det sedan ikväll. Ja. Vi ska tydligen inte käka mat nu. Ska vi då käka det? Vad ska vi då göra? Här. Så du skulle äta nu? Nej, jag är inte så hungrig nu. Nej. Vi kan äta en glass eller någonting, en mjukglass med strussel. Ja, ni får väl helt enkelt hänga med på vårt glassätande helt enkelt. Så ni får se hur det ser ut då, då. När den väl vill snubba. Vi fick en fisk. Mm. Nemo. I want a double cheeseburger and a whole lettuce. Jag kan inte ens låta en grej, det är det jag kan på den. Jag har en fråga till er. Men den kommer sen. Så stay tuned. Ja, en McFlurry Dime. Jajamän. Och en sundae med chokladsås. Något annat? Nej, det är bara så. Är ni välkomna som tycker? Jajamän. Det går inte snabbt här. Nej. Tack så mycket. Lucka dot. Ja, det kan jag ta. Ja. Sa inte hej då till mig. Jävlar. När videon skulle vara snurrad. Oh. Vi äter upp och så ses vi efter det. Så, då har jag käkat upp min glass. Och ska vi vänta tills hon har käkat upp sin så får vi sitta här tills imorgon. Så jag tänkte att jag kör bil så länge medan hon äter utan att krocka i planen här. Skulle det vara intressant, oj jävla, att se någon gång, oj vad hänt här, så ja. Om man kanske gjorde en film där inne, skulle ni tycka det var intressant och kul? Ni vet väl vad det är, Free Move. Och ni som inte vet vad det är ett ställe där det är mängder med studsmattor. Det är så enkelt. Det är så enkelt. Nej. Jo. Det är studsmattor. Men, nej, men det är mer eller mindre så är det bara studsmattor. Och sen springa och hoppa över väggar och grejer. Ja, parkour eller vad fan det heter. Ja, men det mesta är ju, man är ju där för studsmattorna. Mm. Så frågan är, skulle det varit kul att se det? I så fall så får vi ju försöka fixa det någon gång. Ska jag bara tvungen då? Glassen liksom var i vägen. Ja. Jag har en peng. Jag har... Polett. Två peng. Pengar. Så... Jag tänkte att jag kan åka och blåsa genom min bil med vatten på utsidan, inte i bilen då alltså. Så, nu är vi här. Tackar. Nu ska vi vänta för det är en massa bilar framför. Vi får helt enkelt vänta. Så, ni slipper vänta. Yay! Då får ni vara här kvar i bilen då.
går vi ut. Sådär, ja. Snabbt och enkelt. Tycker att vi går in på inte sport faktiskt. Så ni får hänga med. Jag skojar bara, jag menar rusta. Ingen jävla inte sport. Finns inte ens här. Nej, inte sport. Så, nu tycker jag att vi helt enkelt springer in på rusta. Så är ni beredda? 3, 2, 1. 25 maj, torsdag, 10-6. Så det är safe. Nej, men jag tar ju oavsett. Ja, så nu går vi in här. Oh, här var varmt. Ja, det har de säkert. Hej. Hej. Kan du köpa en sån nu? Du kan väl köpa en sån själv? Nej. Varför? Jag kan köpa det, så kan du swisha mig. Alltså, det är hur varmt som helst idag. Och hon springer runt i en skinnjacka. Det är kallt, det blåser. Det är varmt. Vad gör du? För det är något. Ta någonting. Alltså betala, inte sno. Hon snor. Nej, sluta. Nej, den var inte god. Varför? Det är Teddy. Kolla, så till och med. Men det, känn på den, den var inte skön. Och så känner du på den här. Och så, oh my god. Nej. Mm. Jag tycker hellre om den. Den här med stjärnor. Ja, jag måste ju symbolisera mig. Att du är en stjärna? Ja. Ska man ha en sån här då? Ja, visst. Då lägger man inte tillbaka den. Ta den här bakom som ingen har gått tafsat på. Jaha, sådana som du då? Ja. Mm. Ska du ta sådana här med då? Nej. Varför? Nej. Passar ju dig. Nej, jag tror jag klarar mig. Det är lugnt. Ska du inte köpa sådana här? Nej. Varför? Vi har ju köpt den här. Ja, de här är ju stjärna. Det ser ut som att man klappar en hund. Vad sa du att de gjorde? Det luktade äckligt. Lyftade på den då. Jag har mitt kort i bilen. Ja. Precis. Så då får jag ju betala och så får du swisha. Precis som jag sa. Damn. Har du skett mycket den? Ja, maxi bag. Den är min. Så, vi är hemma igen. Det blir ingen köpepizza idag. Vi kommer göra vår egna pizza istället. Det ni antagligen har väntat på i titeln. Det kommer efter vi har gjort vår egen pizza. Snabbspola inte. Bara kolla. Det blir kul. Men nu ska jag ladda den här kameran lite så att vi har batteri. Sen så kör vi igång. Sådär ja. Nu har vi laddat telefonen. Kameran heter det. 38% så det borde väl räcka ett tag. Ut med degen. Nej. Jag behöver man ost. Och sen hem. Men det ska ju redan finnas i den jäveln. Well, excuse me then. Ja, du är inte out basic. Nej, han använde ägg. Sluta. Jag gjorde faktiskt den. Lyssna. Jag gjorde den när jag bodde. Lyssna. Kör då, jag lyssnar. Jag gjorde. Ska jag bara, kör. Jag lovar. Kom igen, kör då. Ja, men... Okej, jag lovar. Kör. Go. 3, 2, 1, kör. Men jag kan inte när du håller på sådär. Nej, men jag gjorde faktiskt så när jag bodde hemma. Alltså såhär, vi hade käkat ris och kyckling, inte för att det spelade. Jag var tvungen att göra det till. Inte för att det spelade någon roll. Men kan du stå still? Ja. Nej. Jo. Låt, du ska inte... Låt mannen göra jobbet. Sluta nu. Jag får den. Lägg av! Ge mig den nu! Nej, det finns en beskrivning! Jag får den! Håll inte på att sabba det roliga nu! Vad gör du? Varför står du och hoppar? Ge mig den! Ge mig! Men man ska dra bort den där! Nej, kanske man inte ska. Men kolla beskrivningen då! Nej. It's coming! Skynda! Det var ju bra att ta fram den. Det ska tilläggas att vi har tjock pizzadeg. Man brukar lägga i mitten, du vet vad.
Jag tänkte bara säga det. Nej, jag måste ha överallt. Har vi en näve? Inte så mycket. Det var skitbra. Jag tror att det var polisen. Polisen. Eller ambulansen. Nej, det var det inte. Det låter inte så. Hur låter en ambulans då? Hur låter en polisbil då? Nej, men de låter faktiskt olika. De gör ju faktiskt det. Det är faktiskt bevisat. Bevisat. Det är inte två ord. Bevisat. Bevisat. Ja, det är bevisat. Så, nu har vi... Jag vet inte vad hon håller på med just nu, men... Nu är vår pizza... Här är ni. Hej. Inte den där. Så, nu är vår pizza inte gjord. Den ska tillagas och hitan och ditan också. Men, vänta. Lägg av med det där äckliga pisset. Det är bara vanlig jävla skinka. Okej. Nej, jag vill inte ha en... Det är bara vanlig skinka! Nej, seriöst, det är bara... skvätta vatten på dig. Seriöst, jag bryr mig inte. Men... Det är bara vanlig skinka! Men jag vill inte ha! Nej, men det var ju bara vanlig skinka, sa du. Ja, men ändå. Ja, så nu passar det inte. Jag ber om ursäkt. Ja. Fint. Nu ska den in i ugnen, som vi inte ens har startat. Men vad fan! Den ska vara på... Ja, det är bra fråga. 200 grader tror jag det står. Du, jag kan också läsa. Nej, jo. Det står ju här. Ja, men du! Sätt på ugnen istället. 200 Nej. Grader. Jag sa ju det! Ja, och du har ju inte gjort det ändå. Nej, men jag var inte säker. Nej, då kan du inte yttra det heller. Så efter vi har käkat så blir det ni har väntat på. Och vad är det? Nutella pizza! Vi ska testa, vi ska göra en pizza med, vänta. Så vi har liksom köpt sån här pizzadeg som vi har en tanke att vi ska använda med Nutella på. Mm, så det blir en Nutella pizza. Det blir helt enkelt en Nutella pizza nu, hur det kommer bli eller smaka, det vet vi inte. Men det återstår att se, fan det kan ju bli hur gött som helst, vem vet. Nu väntar vi på den jävla idiotgrejen här, att den ska komma upp till graderna. Sen äter vi, och det får ni självklart kanske vara med på. Hallå ugnen, ska du laga vår mat nu? Vänta, vänta lite! En kvart. Så. 19 och 13, det vill säga 19 och 17. 18. 19 och 18. Hallå pizza! Hallå. Nu har vi den! Ska vi öppna här och kolla? Akta, det kommer bli jättevarmt. Ja, tänk att det är en ugn. Men den luktar inte så gott. Jättevarmt. Aggressiv. Vänta. Hör ni osten? Annars kan ni se osten. That's some real cheese. Nu är pizzan klar. Och nu ska vi skära upp den. Och äta. Och sen så kommer det till den goda delen då. Ja, men sen får du dela den så. Ja. Jag äter inte så mycket. Vad äter du så mycket? Akta så du inte bränner dig! Den är inte varm! Jo! Du är fan sjuk! Ja, det är mycket möjligt. Så god. Tack! Amen! Du har ett jättestort huvud. Hej! Vad har du gjort där? Ingenting. Varför har du pillat? Därför. Jag skulle sluta bita med naglarna, då skulle du sluta bita på det. Eller pilla på det, jag har inte bitit på 3 dagar. Jag trodde inte vi hade gjort någon deal. Nej, det hade vi inte heller. Okej, men nu har vi det då. Glöm det, här är ju Cavs Pinky. Kul. Ja. Jag lovar att jag ska försöka. Ja, nu är det på film. Så när vi ska... äta. Ja, vänta tills det där har svalnat. Sen efter vi har käkat och blivit mätta i magen. Då kommer det tills... den avgörande stunden! Kan vi äta nu? Ja, det kan. Ja. Nu har inte ätit upp än. Nej, tänkte säga att du inte har. Värm den. Det är din. Mm, tack. Var det gott? Ja, men jag har typ mätt. Vi har typ en halv plåt kvar.
Du kan vara mätt. Jag har lite mage. Ja, det har du. Men det går att spara. Ja, det gör det. Man kan äta imorgon. Om en halvtimme är jag hungrig igen. Mm. Sådär ja. Nu är maten avklarad och hon håller på att däcka. Så vi måste få upp henne nu innan hon somnar. Så... Upp hoppa. Jag har en till pizza ju. Den luktar alkohol. Ja. Gött. Alkoholpizza. Den var jättestickig. Alltså kolla så fin. Mm. Ding om. Nutella-pizzan klar. Så nu ska vi bara vänta på den igen. Sen så kör vi. Hoppas fan att den är god nu alltså. Annars har vi ju slösat en halv Nutella-burk. Nu ska pizzan in i ugnen. Okej. Så här ser vår jävla pizza ut nu. Jag tänker inte öppna den här ugnen igen för att jag trodde mina ögon skulle explodera. Alltså det har typ blivit någonting fel. Alltså det bara svider i hela ögonen. Den ska vara inne i 8 minuter till. Men Nutellan är bränd. Nej, öppna inte igen. Alltså fan vad det svider i ögonen. Oj. Nej, jag hoppas ni hann se när kameran gick bort. Men gud, alltså det luktar ju helt sinnessjukt. Kolla här, vi har skapat ånga, dimma. Ja men det är något som inte stämmer, så det ska det ju inte vara. Vi har gjort jättefel. Nej, vi får vänta och se, för det här ser ju inte så här det lyckat ut. Det luktar jätteäckligt. Okej, vi gjorde fel. Vi skulle tydligen ta på Nutellan efter gräddning. Fail! Det kan vara god ändå. Det tror jag inte, inte med tanke på ont vi gjorde i ögonen. Det finns inte en chans att den där smakar gott alltså. Jag äter fan hellre Nutella ur burken. Vi får se hur den ser ut när den har varit inne hela tiden. Okej. Nu är det dags att ta fram den här äckliga pizzan som blir helt totalt kaos. Vi stänger av den. Stänger av den. Behövde egentligen typ skyddsglasögon eller någonting för det här är typ giftigt. Ja, verkligen. Men ja, nej, jag tänker inte äta den. Okej. Någon som vill ha en pizza? Jaha. Alltså shit vad vi är dåliga. Det här är ju nästan pinsamt. Bränd Nutella. Det var inte första gången. Eller jo, det är verkligen första gången. Får jag skära en bit åt dig? Ja, men det är ju inte bra att äta sånt där. Sånt där svart. Alltså, hade vi gjort det rätt så hade jag varit fett gott. Men fan vad äckligt det var. Jag ska smaka en Nutella och allt sådär, det är jättegott så. Men nej, bättre lycka nästa gång. Men allt kan inte bli bra första gången. Det där är ju faktiskt första gången vi ska testa göra Nutella pizza. Ja, den här pizzan var ju inte någon Gordon Ramsay grej i alla fall. Ja, det där var ju totalt 100% fail. Det som skulle bli jättegott att äta blev tydligen helt plötsligt jätteäckligt att äta. Nej, så om ni gillar äckliga pizzor och brända pizzor och bränd Nutella, så tumme upp klippet. Men som alltid, glöm inte bort att gilla klippet, prenumerera och så ses vi i nästa video eller blogg eller någonting där. Ja, hej. Ja, så jag har redan sagt det. Vi ses nästa gång helt enkelt. Precis, jag har redan sagt det andra. Så ni får ha det jättebra. Peace out. Ja.